Glimt Värmland presenteras i samarbete med Självfallet Salonger, Norrstrand i Karlstad. Och Skogals Folkets Hus. Dags för start här i Tjurhuset. Jajamän, det är fantastiskt. Det är ju väldigt fint väder i år också. Och så kom det lite regn i natt. Det blir bara bättre då. Vad säger du om banan, utmaningar, hur tuff är han? Men det är ju cirka 10 kilometer. Det brukar ju vara rätt mycket fin skogslöpning så där. Och sen med lite både byggda och naturliga hinder på vägen. Så det blir nog tufft. Du som gammal multisportare och allt sånt här. Hur lägger man upp en sån där lopp? Ja, det är lite beroende på vart man är någonstans i ambition och så. De riktigt som startar först, de går nog ut så hårt som det bara går och sen försöker hålla hela vägen. Tipset till dem som kanske startar lite senare är nog att försöka ha det lite lugnt i början för att kunna orka hela vägen. Och som du nämnde förut här så har det varit ett kraftigt regnfall igår kväll och i natt här. Vad innebär det? Det gör bara banan bättre det. Det är väl ett av de få arrangemangen som gynnas av att det är störtskurar mitt i natten. Men det blir tyngre? Absolut, absolut. Jag såg någon bild på någon fin myr tror jag också. Det kommer nog bli bra. Det börjar närma sig start nu. Ja, det är inte länge kvar. Hur känns det i kroppen? Hur mycket har du tänkt på loppet? Inte så mycket. Det känns bra. Jag tror det kommer gå bra. Har du gjort hemläxan med träning eller har du lätt för dig? Ja, jag har övat, måste jag säga. Är det någonting du har siktat på över tid eller? Bättre resultat än förra året siktade jag ju på. Vad hade du då? 1.08 tror jag. Alltså jag hörde när du gick här på asfalten att du hade spik i skolan. Berätta lite. Ja, det är ju rätt halkigt i geggen sen. Så att jag tror att det är bra att ha. Då går det fortare. Vad har du för några tankar inför det här loppet? Bara ha en rolig upplevelse tillsammans med klassen. Det är mitt mål. Har ni en hel klass som springer här? Ja, vi är hälften utav klassen. Är vi. Hälsotränarna i Molkom. Mm. Viktigt att säga. Och du Hanna, har du tränat mycket för det här? Ja, jag springer ganska mycket. Men springer inte jättemycket i skog och så. Så att, det ska bli en liten utmaning. Men det ska bli kul att springa med det härliga gänget. Så att, ja. Har du fått ett tips då, av någon som har varit med tidigare? Hur du ska tänka? Ja, nej, men att man ska vara beredd på att bli skitig. Och sen, ja, bara ha kul helt enkelt. Jag sprang för 5 år sedan, men man hinner glömma. Kommer du ihåg om det var jobbigt? Kommer du ihåg någon tid? Eller? Jag kommer ihåg att det var väldigt jobbigt. Jag kände nog sista etappen där att det här vill jag nog aldrig göra om. Men så fort jag passerar mål så var det, ja, jag ska anmäla mig igen. Så att, ja. Och Evelina, vad har du för någon målsättning? Har du sprungit förut förresten? Nej, jag har aldrig sprungit det här loppet. Så att, jag har som sagt ingen mål, bara att ta mig igenom grejen. Då är jag nöjd. Det räcker så. Ja. Halvtimmen före start, vad tänker du? Spännande. Det ska bli kul. Det ska bli första gången för mig, så att få se vart man landar tidsmässigt. Jag vill inte riktigt kolla på färgerna på lapparna här, men du har gul här och det står Elite plus gul här. Förklara det som följer i Vasaloppet eller vad är det? Jag tror att det har lite med starttid att göra, att det finns 4-5 olika starttider. Och så får man ange när man anmäler sig hur snabbt man springer milen på plan yta och så får man en starttid efter det. Och du har ju anmält dig den där stufaste klassen alltså? Tydligen. Så blev det så. Och Henrik Salomonsson, du har också gjort det. Känns det som att du är bra förberedd? Ja visst, visst det är jag. Vi har tränat på bra här i sommar. Så det känns bra. Bra förutsättningar. Hur har du lagt upp träningen då? Mycket morgonträning har vi kört. Vi bor på samma gata så vi har kommit ut tidigt många morgnar. Vi sparar varandra lite? Ja, det kan man verkligen säga. Är det någon tid som du har du sprungit tidigare så att du vet ungefär vad långt och vad du vill göra för någon tid det här året? Ja, det är tredje gången för mig så jag har haft 2 år i rad här nu. Och
Nej, det är svårt att bedöma någon tid, men under timmen skulle det vara bra att komma under, tänker jag. Allt annat är väl en besvikelse, är det inte så? Jo, oh, exakt, ja. Exakt. Du har värmt med barnvagnen framför dig. Ja, vi har tagit en powerwalk här. Vad tänker du inför loppet då? Nej, det ska bli kul. Det är bara att genomföra. Det är liksom, jag har inte någon tid eller något, utan det är bara för det är roligt. Har du varit med förut? Ja, förra året. Första gången. Jag såg när du kom här och då hade du inte någon nummerlapp, men du har den där på armen här. Ja, men den sitter här. Där har du den, ja. De halta och lya, men så har du en på där så att du kan hålla koll på tiden också. Jajamän, det ska bli spännande. Vilken tid vill du ha då? Jag vet inte, runt timmen. Det beror ju på hur långt det är, det vet man ju inte än. Det regnade mycket igår också. Ja, det är gött det. Det ska vara lerigt. Man ska bli skitig. Du är på folktandvården? Ja, precis. Jag jobbar som tandläkare i folktandvården Kil. Ja. Är det många är därifrån som är med och springer? Från Kil är vi 5. Ja, så det är första gången för mig. Vi får se hur det går. Har ni tränat någonting i lag då, eller? Nej, ingenting. Men vi har varit och gått för när jag var i torsdags. Vi gick 5 kilometer, så det var lite uppvärmning för idag. Ja. Är du spänd i förloppet då? Ja, med tanke på att jag inte har varit med så är jag lite stressad. Vad är det som väntar mig? Ja. Och sen så det här regnet som var igår, det är ju tungt och det är görigt, ja, där på värmländska. Ja, vi får se hur det är där i skogen nu, om vi kommer vara helt blöta sen, ja, säkert. Ja. Vad tror du då? Tänker du någon speciell tid eller? Alltså jag hoppas att jag klarar det på en timme, men det kanske går lite segt. Ja, vi får se. Det beror på hur banan är. Det är lättare att dra ut en tand. Ja, det är lättare att dra ut en tand, tror jag. Vad tänker du när du ska ut och springa här runt milen? Du är van att springa långt i och med att du är med i Okotyr också. Rätt så, ja. Det kommer bli roligt. Lite småsnuvig så jag får börja lite lugnare än jag hade tänkt. Så får vi se hur det går. Viktigt är det där. Du har alltså tänkt att starta lite lugnare och öka efterhand, eller? Ja, ungefär. Fast jag kommer inte springa långsamt i början. Eller? Oskar då? Ja, nästan samma sak. Jag har varit sjuk ett tag så jag har inte hunnit springa lika mycket. Men orienterare, då brukar man ha jättebra kondition och det har du. Ja, jag ska ha, men jag har varit sjuk i en vecka. Så jag har inte hunnit komma igång med träningen lika mycket. Min erfarenhet är att det kan vara bra att vila kroppen ibland också. Inte för länge, för då kommer det bara göra ont när man springer sen. Hur lägger du upp loppet? Ja. Hur lägger du upp loppet? Det, jag vet inte. Du kör? Ja. Så mycket det går? Ja, typ. Du sa Hälsingland till mig för det var forsa där. Ja. Hur långt är det dit? Ja, 47 mil. Mm. Är det, så vi har åkt en bit. Ja, har ni siktat på det loppet länge eller? Ja, vi bokade i november för kararna och vi bokade i april. Så det har varit ett tag. Vad kommer det så att ni väljer det här då? Ja, det verkar lite spännande. Mm. Katarina då? Ja, det var ju egentligen Linda som köpte en julklapp till sin man. Och då hakar vi på, vi andra. Har du tränat mycket? Nej, kan inte påstå. Det är ju ganska kletigt där ute och tungsprunget. Vad är det att komma runt som är målet? Ja. Och sen tar ni en bra helg i Karlstad? Precis. Ja, vi hoppas på det. Ni testar löpbåna först och sen testar ni utelivet? Ja, precis. Så blir det. Ja, så blir det. Det bra. Marie för Forshaga, Nina för Nobina Buss. Och vi börjar med Marie här. Vad har du för tankar inför loppet? Hjälp. Nej, nu är det inte att vi ska... Nu är det bara att gå i mål. Klarat. Hur mycket har du tränat? Det var 1 kilometer hit, va? Mm. Och om vi tar Nina då? Jag tränar alldeles för dåligt. Men som sagt, målet är väl att ta sig runt och ha väldigt kul efter vägen. Ja. Du kör med buss du? Jag kör med buss. Och då det är lite vila, men vad tänker du då? Hur har du lagt upp loppet? Inte alls skulle jag säga egentligen. Jag hade en ambition i somras om att gud vad jag ska träna inför höstens lopp. Men det har liksom, du vet, det rinner ut i sanden och sen helt plötsligt så är helgen där och så är det bara att bita ihop och se glad ut. Maria, är det du som har anmält er två eller är det Nina? Nej, hon går bara för att det är gratis och jag går för att jag skulle ha ett mål så att jag tränar under sommaren.
Målet var kvar men träningen uteblev. Mm. Ja, du kommer bli geggig där ute sen. Yes, det räknar jag med. Det gillar du kanske? Nej, men det var bra för hyn. Nina då, vad tror du om geggan där ute? Ju geggigare desto bättre. Det kommer bli tufft. Det tror jag, absolut. Nu kör vi. Vad kommer det sig att du springer det här loppet? Jag började 2011 när jag flyttade till Karlstad. Sen har jag sprungit varje år. Det sägs här att det här loppet idag var hårdare än tidigare. Nej, skulle jag inte säga. Jag skulle nog säga... Eller ja, jag tyckte det var skitigare tidigare år. Det var lite lättare detta faktiskt. Okej, och sen så har du kamera på så du har dokumenterat hela löpningen då? Ja, det tredje året jag filmar. Tider då? Är det ungefär samma tid varje år eller? Ja, det brukar ligga under samma tid någonting. Nu får vi se om jag har slått tiderna det här året då. Så kommer det igen nästa år. Absolut, då blir det ännu bättre. Ja, det var tufft, lite längre än förväntat. Man tror att man är hemma och sen vänder man tillbaka och ska springa igenom där borta. Lite mer blöt och lite mer hinder. Men det var roligt, alltså, som alltid. Har du förberett dig bra eller? Ja, det är svårt att förbereda för körhuset, men man har sprungit lite. Nöjd med tiden? Jag vet inte. Jag fick höra att det tog en och en halv timme, men det känns som det var väldigt långt också, så jag vet inte. Det spelar inte så stor roll. Man är bara lite blöt och lite lirig. Du är med nästa år? Såklart. IK Fryken, vad har du för någon hemvist då? Ja, min hemvist är Orsa.
Men jag har tävlat för Fryken sedan 93, så. Och jag har sprungit samtliga lopp här på Tjurhuset, så jag tänkte, jag kan inte svika Fryken heller. Nej, hur har du haft det där ute? Vad sa du? Hur har du haft det på banan? Ja, var jobbig bana. Inte fullt så blöt då, men den var jobbig. Ja, man fick ta i. Jämför den här upplagan då med tidigare? Ja. En av de jobbigare. Inte den blötaste, men det var väldigt mycket terräng och det var... Alltså, det var jobbig, va? Det var den faktiskt. Var du bra förberedd? Ja, normalt för mig i alla fall. Ja, inte som det var i början att träna. Jag var elitmotionär, men som motionär, ja, då är jag tränad. Att man bananer, va? Ja, det blir bra det. Vad mycket bananer och vad mycket dricka? Och... Ja, massor, massor. Har du några, vad många det är? Jag har hört 3 000 av alla sorter, då, så eftersom det är så många som springer. Så. Det gäller ett bra system då, att fylla på hela tiden när det kommer in. Ja, nu har jag haft lite tur. Det har inte kommit så jättemånga precis här. De verkar ha bättre flöde på andra sidan, så att jag hinner med. Det är inga problem. Är det någon som har sagt det? Nu måste du vara snabbare, nu är jag hungrig. Nej, nej. Då får de ju ta sig själv, så att det går alldeles utmärkt. Vad säger du om arrangemanget? Har man så mycket människor? Ja, super, super bra och perfekt väder och mycket folk och mycket funktionärer, så att det är jättekul. Vad föreslår du då? En blå dricka eller en svart eller en grön? Ja, du, den svarta var med socker i, de andra är sockerfritt, så det är nog precis hur man känner själv. Det beror på hur trött man är. Ja, det är många som tar socker idag. Ja, Mattias Bergqvist, Nobelgymnasiet klassiskt i Karlstad. Här, ja. Är det en klubb eller är det, ni jobbar ni som jobbar på Nobelgymnasiet? Det är personal på skolan. Jag tror vi är nog mest representerade av alla gymnasieskolorna här i Karlstad, så att det är något för de andra jobbar på lite, tycker jag. En fantastiskt fin bana i år. Göta, ja, det var nog den roligaste jag sprungit hittills. Jättejobbig, men rolig. Ja. En del säger att han var tuff. Ja, den var mer upp och ner och slingrade sig mycket mer. Mindre grusväg än vad det någonsin har varit, så att, jag tycker det var roligt. Ni på Nobelgymnasiet, ni har triggat varandra lite grann här några år springa. Ja, vi försöker ju uppmuntra varandra och hålla igång, så att men det är bra för skallen och det är bra för kroppen, så att det finns inget dåligt med det. Och när det är sånt här bra väder också, så är det dubbelt upp. Du är nöjd med dagen? Väldigt nöjd, ja. Men nu ska jag hem och äta mat. Ja. Det blir gött. Det blir väldigt gött för dig. Det har varit slitigt, men det har varit väldigt roligt. Det tog aldrig slut bara. Jag trodde att det var över, men då var det typ hälften kvar, tror jag. Du var en av de geggigaste när du kom in. Ja, jag vet inte. Jag får i redan i första hindret med huvudet, typ. Ja, men det jag tänker att det var mitt mål också, att bli ledig. Så att... Har du sprungit flera gånger tidigare? Eller? Nej, det var första gången. Jag har aldrig sprungit en mil förut, så jag visste inte hur snabbt jag skulle springa. Så att, det här kan man kanske inte jämföra med en vanlig mil, men... Det var... Det är lite problem med taktiken nästan då? Ja, kanske. Jag vet inte. Men det var kul. Det känns som att man får ta en vilodag imorgon i alla fall. Och så är du med nästa år? Absolut. Väljer sig MC Mariestad, tar sig till Karlstad och springer i skiten. Ja, det gör jag. Men det var roligt men tufft faktiskt. När anmälde du dig? Väldigt sent, kanske i veckan. Så det, ja, i onsdags kanske. Men det var ju bara för att jag var sent ute. Jag har sprungit tidigare. Men... Det var ingen fara att anmäla sig så sent. Du behövde inte så lång förberedelse. Nej, men jag tränar ändå. Men jag fick en lapp i någon annan startgrupp. Men ja, nej, det var inga bekymmer. Det funkar. Du är nöjd med racet? Jag vet inte vad jag fick för tid, men jag är nöjd att vara i mål. Ja, det var tufft. Upp och ner, säger de. Och... Ja, upp och ner och blött och kladdigt. Och... Men roligt. Normalt sett har du varit en cyklist genom många år, men det här är löpning. Hur har du haft det? Du, det har varit väldigt slitigt. Det är tuff bana. Vi vet inte hur långt det är, så att det var långt på slutet. Var det. Men vi har kämpat ihop, jag och en lagkamrat hela dagen idag. Jag är inte så van att springa och det märktes på slutet, kan jag säga. Är det lite mentalt där ni inte vet vad långt det är kvar? Det blir jobbigare ändå, eller? Ja, man anar hur länge det är kvar, men man vet ju inte. Och man vet inte vad som kommer. Men jag är ju van att slita och kämpa här. Så att jag fick koppla på all vilja jag hade här på slutet. Det var riktigt jobbigt faktiskt. Ja, vad mycket tränar du nu för tiden då? Jag tränar lite grann för såna här lopp några månader innan. Springer några dagar i veckan och cyklar lite grann. Mest för att må bra. Ja, det var trevligt.
Det har varit väldigt trevligt idag. Det blir nog nästa år igen, tror jag. Jättejobbigt, verkligen. Men väldigt kul. Det är första gången, så ja, det var roligt. Är det mycket, är det du som har övertalat, eller? Nej, vi har nog övertalat varandra, tror jag. Ja. Hur har du haft det där ute? Jobbigt. Tungt. Ja. Riktigt jobbigt. Hur mycket tränar du annars då? Ja, jag springer en del ibland. Så. Men det här var betydligt jobbigare än vad jag trodde det skulle vara. Det här var en annan typ av utmaning. Ja, så här springer jag inte under veckorna, kan jag säga. Men kul har ni haft. Jätteroligt. Jättefint arrangemang, verkligen. Superkul. Ja, jätteroligt. Vi kommer tillbaka. Ja, absolut. Absolut, det gör vi. Ah, mycket trevlig stämning i spåret, som vanligt. Så det var skitigt och gött som det ska. Har du gjort hemläxan då, före du har tränat och så, eller? Någorlunda. Jag har bra harar i skogen här, så. Johan Hammarström här då, hur har din eftermiddag varit? Ja, det är precis som Rickard säger. Det har varit fantastisk stämning, riktigt rolig bana. Allt som tjurhuset ska ha innehåller idag. Det var fantastiskt kul. Har du sprungit förut? Ja, jag tror det är tionde gången. Det sa sig lite grann att det var lite mer upp och ner nu och lite tuffare kanske den här gången. Det tycker jag också. Det var mycket fram och tillbaka och mer kuperat. Håller med. Vad säger du? Ja, jag håller med. Men nu blir after run desto roligare. Så. Den är alltid bäst? Ja, den är en del av paketet. Är det den som har triggat de sista meterna här? För det är ju svårt att veta vad långt det är kvar. Absolut. Det är målet som hägrar där. After runen. Varje år. Och publiken. Naturligtvis. Det har varit en trevlig dag det här. Mycket trevlig dag. Fantastiskt väder och glada löpare och trevlig publik. Kanonen där vid starten som var bort vid KM10, där är det du som har lagt i krutet? Nej, det var inte jag som har lagt i krutet. Det är något Göta har fixat tillsammans med, vad heter de nu då? Pyrotekniskt. Pyrotekniskt, så kan man säga. Mm. Annars då, vad är det med motionslopp och så där? Vad tänker du där? Nej, jag tänker att en sån här dag visar ju att folk fortfarande tycker att det är väldigt roligt. Allt ifrån de minsta. Nu vet jag inte exakt hur många barn som har sprungit minikalv, men det har varit långa köer, det har jag kunnat se, och även kalvruset också. Att både små barn, ungdomar och vuxna tycker att det är kul att delta på sån här löpafest. Jag tänker att det är 3000 här som är med, och om man anmäler sig någon eller har hygglig tid så har man ju någonting att träna emot också då. Ja. Det är rätt. Man kan ju ha ett litet mål för sig själv. Och sen vet man ju inte, tjurhuset kan ju vara hinder på vägen som gör att man kanske inte får liksom ut sin maximala löpning. Men har du en hyfsat bra kondition så får du en positiv upplevelse även om det är tufft på vägen. Men en annan typ av kondition menar du när det går så här upp och ner och hela den vägen? Ja, det är ju krävande på ett annat sätt. Att krypa ner, klättra över, du blir väldigt blöt och så. Så att det är ju... Det är jobbigt på ett annorlunda sätt än om du springer stadsloppet till exempel. Då är det ju asfalt hela vägen och inga hinder. Så det är skillnad. Det blir en helt annan typ då. Ja, det blir det. Annars då, nu stänger du igen porten för idag då, men det blir fler tjurhus. Ja, det hoppas jag. Det hoppas jag. Vi vill fortsätta vara med och utveckla detta med Göta. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Självfallet Salonger, Norrstrand i Karlstad. Och Skogals Folkets Hus.